att unga kan sköta sina egna angelägenheter. Måste jag tänka lite? Sant. Sant. Jag var den första biskop. Mitt namn är Tova Mårtensson och jag är förbundsordförande för Svenska kyrkans unga. Och jag välkomnar dig varmt till vår ärkebiskopsvalshearing inför ärkebiskopsvalet 2022. I detta klippet kommer du få träffa en av våra kandidater som kommer svara på frågor som är viktiga för medlemmarna i Svenska kyrkans unga. Alla frågor som ställs idag kommer direkt från våra medlemmar och alla medlemmar har fått möjlighet att ställa frågor som de vill ska ställas i ärkebiskopsheringen. Om du har någon fråga hur ett ärkebiskopsval går till eller undrar vem är det som får rösta, vem ska jag kontakta, så uppmanar jag dig att kolla in vår hemsida svenskakyrkansunga.se. Eller kolla in Svenska kyrkans hemsida där det står lite om ärkebiskopsval. Så hittar du mer information. Så att nu kör vi igång. Idag ska vi ha en hearing med biskop Karin. Så varmt välkommen till dig. Tack så mycket. Vi börjar med lite snabba frågor. Hur länge har du varit biskop? I 3 år. Hur gammal är du? Jag fyller 52 i december. Vilken är din favoritsalm? Svamp. Salm. Salm, ja. Då tar jag Känn ingen oro, 773, NTC-sång. Vilken är din favoritvers i Bibeln? Då skulle jag säga Känn ingen oro är en vers som jag kommer tillbaka till. Har du förnyat ditt medlemskap i Svenska kyrkans unga i år? Ja. Vad är din bakgrund i Svenska kyrkans unga? Ja, min bakgrund i Svenska kyrkans unga är nog framför allt att jag arbetade som stiftskonsulent för Svenska kyrkans unga en period. Jag har alltid varit med i barn- och ungdomsverksamhet i kyrkans sammanhang och också i vissa i missionskyrkan. Men min församling hade ingen lokalavdelning för Svenska kyrkans unga när jag växte upp. Så att jag var inte medlem på det viset att jag åkte på läger och arrangemang. Men jag fanns i barn- och ungdomsverksamheten. Men sen så jobbade jag som stiftskonsulent i Karlstad stift under ett föräldravikariat. Och då lärde jag känna Svenska kyrkans unga betydligt bättre. När var det du var vikarierade som stiftskonsulent? Det var på 90-talet. Finns det någon annan intressant fakta som du tror att folk som lyssnar på detta inte känner till om dig? Jag tror faktiskt att de känner till ganska mycket. Jag pratar ganska ofta om idrott och kyrka och om samarbetet mellan idrottsrörelsen och kyrkan. Och det har ju en personlig bakgrund också, för när jag inte var i kyrkan när jag växte upp så var jag i på fotbollsplanen eller skidspåret. Och för mig så är det nog lite viktigt där för att inte minst barn och unga ska kunna känna att man kan vara aktiv både i kyrkan och ha andra fritidsaktiviteter också. Till exempel idrott. Så att jag har åkt Vasaloppet många gånger, det tror jag många känner till. Men att jag dessutom har spelat fotboll i många år, det tror jag inte är så många som känner till. Men jag vill att det ska kunna gå att kombinera kyrkligt engagemang också med andra engagemang som man har. Inte minst när man växer upp. Vad vill du förändra om du blir ärkebiskop om du får svara med 3 ord? 3 ord. Då blir det, jag vill ha ett bättre samtalsklimat, ett mer respektfullt samtalsklimat. Så det första blir samtalsklimat. Och sen så vill jag ha en församlingsförankring, att vi lyfter mer de små mötena och det som sker. Ibland är det lätt hänt i vårt mediasamhälle att det blir alltid man tar foton när det är någonting extra. Men jag skulle vilja lyfta mycket mer det här lilla och nära mötet. Så samtalsklimat, det lilla mötet, det var väl 3 ord egentligen bara det.
Och sen så vill jag ha mystik, mer mystik och mer bön i ja, både när vi möts men också när vi samtalar om tro och söker Guds ledning tillsammans. Om vi går vidare på de lite längre frågorna så är den första frågan. Hur ser du att Svenska kyrkan ska vända sin medlemsutveckling? Jag tror att vi behöver tänka kring hur vi kommunicerar. Och jag tror just att det här samtalsklimatet som jag efterlyser, som är lite mer eftertänksamt och äkta när det gäller existentiella frågor, det tror jag vi verkligen behöver träna på och odla. För många människors möten med kyrkan är ju att man träffar någon människa som man kan tala med sina livsfrågor om på ett djupare plan. Och då behöver vi lyfta att det är precis det som vi tjänar människor med och som vi vill att kyrkan över hela Sverige ska kunna erbjuda. Så jag tror väldigt mycket på att tala om våra existentiella frågor. Och det låter ju svårt, det är svårt att stava ibland också till existentiella frågor. Men det är ju de här frågorna som ingen människa kan undvika att ställa. Som vi alla funderar över i alla våra olika åldrar på lite olika vis. Martin Lönnebo har sagt så fint på något ställe att en människa har formulerat alla livsfrågor vid 6 års ålder. Och sen fortsätter vi att formulera dem under hela livet. Så jag tänker att vi kan vända en trender genom att helt enkelt erbjuda det vi är till för. Att samtala med människor om Gud och om livsfrågor och om vad kristen tro och Kristus betyder i våra liv. Hur vill du bevara och utveckla Svenska kyrkans ekumeniska och interreligiösa samarbeten? Ja, det ligger lite i linje med vad jag nyss sa. För när det gäller ekumeniken inte minst, då tycker jag att det är väldigt viktigt att vi också får den på församlingsnivå, lokalt förankrad. Och mina erfarenheter av ekumenik, det är att det funkar absolut allra bäst när man får goda vänner på platsen där man bor som tillhör någon annan kyrka eller något annat samfund. Eller vi kan ta, jag har ganska nyss varit i TC ihop med några av mina biskopskollegor, för jag hade aldrig varit där förut och vi ville att alla biskopar i hela Svenska kyrkan ska ha varit i TC. Och där är det ju alldeles uppenbart liksom att här odlar man vänskapens ekumenik. Man lär känna människor från andra länder och man lär känna människor från andra trostraditioner. Så det tror jag på. Och när jag tänker framåt, hur kommer kyrkan att se ut framöver, så tror jag att det kommer att vara mycket mer av att den lokala församlingen på en viss ort, den består av engagerade kristna människor i olika åldrar som kommer från olika samfund. Så jag vill underlätta en sån gräsrotsekumenik. Och när det gäller interreligiöst samarbete, då tror jag faktiskt att det är viktigt också att vi på nationell nivå utvecklar det samarbetet. Och jag sitter i Sveriges interreligiösa råd som representant för biskopsmötet. Och där är det 11 olika trosinriktningar som är representerade. Och vad vi gör där, det är att vi också på där odlar vänskapens interreligiösa dialog och lär oss av varann. Men jag tror att det är viktigt att vi gör det som ledare i kyrkor, samfund, olika trossamfund, olika religiösa riktningar. För att det sänder i sin tur en trygghet i respektive organisation. Att ja, det är helt okej att vi håller på med det här, för våra ledare, de är goda vänner med varann. Så där ser jag snarast att vi behöver bygga ut lite på nationell nivå så att vi odlar vänskapen också där. Hur tänker du att den ekumeniska dialogen kan fortsätta med den rysk-ortodoxa kyrkan nu efter patriark Kirills uttalade stöd för Rysslands krig i Ukraina? Där tror jag att Sveriges kristna råd är den absolut allra mest avgörande faktorn för oss, eller sammanslutningen för oss i Sverige. För att det handlar ju om ett respektfullt samtal som både är tydligt men inte utesluter när det verkligen krävs att vi försöker att ta också de sista halmstråna när det gäller att bygga broar. Så det skulle jag säga att för oss i Sverige så är det Sveriges kristna råd som tillsammans med alla kloka tankar och bön och arbete
behöver fundera kring den frågan. Hur ser du på HBTQ-personers roll i Svenska kyrkan? Hur kan Svenska kyrkan utveckla sin teologi och sin verksamhet för att bli mer inkluderande? Ja, först vill jag säga att jag tycker att vi faktiskt är riktigt bra på det många gånger. Och ibland behöver vi också stanna upp och säga det med stolthet. Vi hade en dag för förtroendevalda här i Uppsala stift ganska nyligen. Och då var Kristina Grenholm som är kyrkosekreterare här och talade just om Svenska kyrkan, hur vi har utvecklats under de senaste årtiondena när det gäller att inkludera också HBTQI-perspektiv och välkomna HBTQI-personer. Och hon sa, hennes budskap till oss var så här att ja, men vi måste också stanna upp ibland och vara tacksamma över vad vi faktiskt har gjort. Och sen tror jag väldigt mycket på det personliga mötet. För det handlar ju om att bli bemött som människa på ett sätt som gör att jag känner mig respekterad, inkluderad. Och det tänker jag att det är viktigt vilka frågor det än gäller. Så att det vill jag gärna jobba mer med. Lära känna varann, samtala med varann under trygga former. Och då tror jag att då växer teologi fram. För människor som tillsammans ber, reflekterar och söker goda vägar till ett gott samarbete och god gemenskap kommer att ledas av Guds ande. Ekumeniekyrkan har utlyst klimatnödläge. Om du blir ärkebiskop, kommer du verka för att Svenska kyrkan ska göra detsamma? Det är möjligt. Det är också det är möjligt att det inte blir så. För jag tänker så här, för mig är det ganska viktigt att se att det blir resultat. Och jag är fostrad i en filosofisk tradition som är pragmatisk, eller pragmatismen. Och då funderar man just över det där. Hur ska jag agera? Vad är det klokaste att göra om det är ett visst mål som man vill uppnå? Och då tänker jag att målet i det här fallet är ju att vi vill rädda vår planet och vi vill göra någonting. Vi vill att det ska få effekt på klimatförändringarna och klimatkatastrofen. Och om det då är det bästa att göra att utlysa ett klimatnödläge eller om det bidrar till de effekterna, då är det klokt. Men vad som kan vara risken, tänker jag, det är ju att vi ibland hamnar i att det blir väldigt mycket att vi fokuserar på, ska vi uttala oss om det här eller uttala oss om det där? Och uttalanden i sig gör ju ingenting. De behöver få en effekt, så att det måste förändra vårt beteende och vårt sätt att leva. Och det skulle jag i så fall utvärdera. Liksom. Vad är tillsammans med andra? Vad är liksom det klokaste att göra här för att vi faktiskt ska få något gjort? Hur vill du som ärkebiskopskandidat fortsätta försoningsprocessen med samerna? Där har det för mig personligen betytt väldigt mycket, och då tänker jag som biskop att få lära mig mer. Och biskopsmötet har haft några fördjupningstillfällen där vi har fått lära oss mer om samisk andlighet och kristen tro i samisk kultur eller kontext. Och det skulle jag jättegärna vilja odla, de där eftertänksamma samtalen och verkligen känna att det här är ett ömsesidigt utbyte där vi lär av varann. Och där det finns perspektiv som berikar de olika båda traditionerna. Men jag är också väldigt mån om att just få se det här att det är inte samisk andlighet, det är inte någonting annat än kristen tro. För det är ofta kristen samisk andlighet. Och det kan berika hela Svenska kyrkan på ett fantastiskt sätt. Om du blir ärkebiskop, hur tänker du konkret arbeta för att unga ska få ett större inflytande i Svenska kyrkan som helhet? Ja, det där är, jag tror att vi behöver tänka kring formerna för engagemang. Det är ofta när jag är ute på visitationer så talar vi om det att vi behöver ha yngre förtroendevalda. Men då behöver vi också ha en utformning av våra uppdrag i församlingarna, om det gäller förtroendevalda eller om det gäller andra uppdrag, som gör att det faktiskt går att kombinera med ett liv som ung människa, och att man känner att jag kommer in i det här sammanhanget och här har jag något att tillföra, och de förstår hur min livssituation ser ut också. Så jag är inte alltid, det är inte alltid som jag är så där jättesäker när kyrkoråden säger att vi måste få yngre medlemmar här eller yngre ledamöter. Och då kan jag tänka ibland så här, ja, men vi måste också faktiskt fundera kring på vilket sätt vill barn och unga människor engagera sig. Så det skulle jag gärna bidra till. Alltså dialoger kring formerna.
Och kring, för jag, om jag tänker på mitt eget liv tillbaka så är det så att jag har fått ansvar i kyrkan i olika åldrar. Men jag har ibland fått fel uppgifter. Det har varit så där att jag har tyckt att ja, men det här var inte, det här, jag kan mer än det här. Eller tvärtom också ibland att nej, men det här känns inte bekvämt. Det här, så här skulle inte jag uttrycka mig eller så här skulle inte jag göra. Och det där att matcha tror jag, engagemang och person är, behöver vi bli bättre på. Hur ska du arbeta för att värna om och bevara Svenska kyrkans arbete i utlandet? I utlandet? Där är det ju, jag tycker att vi som kyrka, jag har lärt mig en hel del av Svenska kyrkan i utlandet när det gäller just det här med, som vi var inne på nyss, att rekrytera kompetens. Jag kan tycka att församlingarna utomlands ibland är smartare på att liksom se, nu behöver vi precis den där kompetensen för att klara just den här uppgiften. Och det tror jag är någonting också som vi kan lära oss av i våra församlingar här i Sverige. Men jag tror dessutom att det i väldigt hög utsträckning är framtiden för Svenska kyrkans utlandsförsamlingar. Att tänka igenom, det måste finnas den här lokala gemenskapen som kan ta ansvar, för vi kommer inte ha möjlighet att ha personal på andra, alla platser i världen på det sätt som vi har haft. Så här krävs det kreativitet och det krävs också att vi vågar släppa fram människor som vill, är beredda att ta ansvar. På vilket sätt tänker du som ärkebiskop att du ska använda dig av sociala medier för att nå ut till medlemmar och allmänhet? Ja, jag har ju ett Instagramkonto som jag sköter själv nu och jag har en Facebook-sida som kansliet eller stiftsorganisationen sköter för mig. Jag finns på Twitter, jag skriver väldigt sällan något på Twitter. Jag skulle som ärkebiskop tänka kring hur bidrar jag på bästa sätt till att det blir ett gott samtalsklimat och att man erfar att det är det som Svenska kyrkan strävar efter eller står för. Så jag tror att jag skulle vara ganska försiktig i vissa sociala media och ganska mycket framåt i andra kanaler. Och då tänker jag uppskattar Instagram personligen. Jag tycker att det ger bilder av livet och här kan vi lyfta mycket av saker som vi är glada över, som vi är stolta över i Svenska kyrkan. Så det tror jag är viktigt. Och jag trivs också med Facebook på så vis att där kan jag ha poddsamtal. Och den som vill kan lyssna och kommentera, det funkar också bra. Jag är inte lika förtjust i Twitter, men det är ju min personliga uppfattning. Jag kanske kommer att få mediaträning om jag skulle bli ärkebiskop som gör att jag ser att det här blir ju jättebra. Men det är viktigt för mig att liksom tänka igenom det här. Vad är poängen med att finnas i sociala medier? Jag kan ibland tycka att vi också som kyrka har en tendens att hamna i just kyrkbubblan. Det är väldigt svårt tycker jag att bryta så att man får ett flöde där också personer som inte följer alla kyrkliga Instagramkonton eller väldigt många hittar in på våra kyrkliga konton. Och det vet inte jag om det ser annorlunda ut för de konton som Svenska kyrkan på nationell nivå har. Men jag kan tänka det ibland när jag ser vilka som följer och gillar våra konton på församlingsnivå eller på stiftsnivå. Det är fortfarande ganska internt kyrkligt skulle jag säga. Hur ställer du dig till användandet av alkoholfri druvjuice i nattvarden istället för avalkoholiserat vin, alkoholhaltigt vin eller vin med vatten i? Då skulle jag säga att biskopsmötet har yttrat sig om att det ska vara avalkoholiserat vin. Hur ser du som ärkebiskopskandidat på barn och ungas delaktighet inom just kyrkopolitiken? Ja, där tycker jag det är spännande att fundera kring att vi faktiskt har ambitionen att ha 40% kvinnor, 40% män och 20% barn och unga i våra beslutande församlingar. Och det där är en överenskommelse som har fattats på internationell nivå. Och då, det där pratar vi om ibland när vi är ute på visitationer, att hur får vi fler unga att vilja engagera sig som förtroendevalda. Och det finns ju vissa grejer som man kan identifiera som nyckelfaktorer där. Och en är att det måste också få vara okej om man inte kan sitta en hel mandatperiod. Det måste kunna finnas en acceptans för att det faktiskt kan hända någonting i livet som gör att jag kommer att flytta. Men jag ser att det är viktigt och jag ser att det är viktigt
för samtalen förstås, men det är också viktigt för att det ger en dynamik i, hos dem som inte tillhör kategorin unga. De blir väldigt glada och pigga också av att se att det här kommer att fortsätta. Det finns människor som kommer in här med andra perspektiv och det är berikande. Så jag skulle väldigt gärna vilja slå ett slag för att vi faktiskt har förbundit oss vid att sträva efter att ha 20% som är unga människor i alla våra beslutande organ. Så det behöver vi hjälpas åt med. Det är ingenting som man som ärkebiskop kan åstadkomma på egen hand, men man kan lyfta denna aspekten. När du säger ordet ung, hur nu, om man inte ska försöka kategorisera, men ungefär hur unga tänker du? Tänker du 3-åringar eller tänker du? Jag tänker 16 till 25, 16 till 30 någonstans. Ja. Och om du nu slutligen ska göra ett medskick till de som lyssnar här på en minut, vad vill du säga till dem? Jag vill säga, eftersom temat för oss just nu är ett Svenska kyrkans unga perspektiv delvis, så tycker jag att vi behöver påminna oss om att Svenska kyrkan, om vi tittar på våra medlemmar, våra tillhöriga, är en ung kyrka. Det brukar forskningsenheten lyfta ibland och säga att vi har någon bild av att oj, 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 ja, men våra församlingar, de blir äldre och äldre och det kommer inga äldre eller inga unga människor. Men faktum är att tittar man på vilken åldersgrupp som är störst bland våra tillhöriga i Svenska kyrkan, så är det unga vuxna. Och det tycker jag är viktigt att vi lyfter. Att vi ibland har en självbild av att vi tappar så många som är unga, men faktum är att de är med. Och det behöver vi lyfta. Tack för det medskicket, Karin. Och med det så var denna hearingen över. Och jag vill tacka så mycket alla som har lyssnat och hoppas ni får en välsignad